Ja, vad tycker du om matchen? Ja, från början så spelade vi ganska bra. Rullade bra, rullade bara och släppte mycket Ballbäck. Fast han har slutat i andra halvlek. I andra halvlek släppte vi boll, dunkade höga bollar på Zlatan. Det funkade inte. Då vi bytte in Rosenberg. Han spelade som en kärring som vanligt. Han försökte passa Marcus Berg, men han kunde inte passa. Vi ville förlora matchen mot Portugal med 1-0. Så vi satte in sen som på mittfältet. Han lade en frispark 98. Så vi tyckte att han skulle få en chans till. Men efter det så... Ja, det var inte så mycket som hände. Mot stopptid bytte vi in då Henrik Larsson, 34 år. För ändå spelar han slags fotboll. Tycker jag är skamligt, men det är jag som är coach, så jag bestämmer. Och så... Efter det så satte vi inte in någon eftersom vi hade gjort alla våra tre byten. Sen försökte vi få in kvitteringen då mot Portugal. De hade Ronaldo från start. Vi spelade inte Zlatan. Det lyckades inte. Vi förlorade matchen. Nu är det dags att duscha. Och jag ska duscha med chippen.